Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ሁሉ ጊዜ ንጎንጎ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ሒዝና ንመጽእ ሎም ኻነ ዝመዓልቲ ዝበለጸ ንኾነልኩም ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጽኢና ኣለና Och idag har vi kommit ord för den här dagen och det här är programmet det bästa ordet för den bästa dagen. ንዓኹም ሰላሓዲን ምስሓውና ሲኒና መጽኢና ኣለና Och det är broder Saladin med brodern. ሎም ንካፈሎ ቃል ምስጋና ዘቐደመ ናይ ዓወት ህይወት ድብል Och dagens ord det är lovprisning innan segern. ናይ ዓወት ህይወት ውጽኢት ምስጋና እዩ Ett liv i seger det är resultat av ett liv där man har lovsjungit Herren. ብምስጋና እዚ ዘይባሃል ዓወታት ኣብ ህይወትና ክንርኢ ንኽእል ኢና När vi prisar Herren och lovsjunger han så finns det en stor kraft där vi kan få se resultat i seger. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ካልኣይ ዜና 22 I andra krönikaboken kapitel 20 vers 22-23 ከምዚ ኢሉ ክዝምሩን ክውድሱን ምጀመሩ ከዓ ነቶም ናይ ይሁዳ ናብ ይሁዳ ኢሎም ዝመጹ ደቂ ዓሙንን ሞዓብን ነቶም ናይ ከረንሲ እግዚአብሔር ድቦኣት አውጸሎም እሞ ተሰዓሩ I vers 22 står det: Och när de började att sjunga och lova lät Herren ett angrepp komma bakifrån på folket från Amon, Moab, Seris, bergsbygd som hade kommit mot Juda och de blev slagna. ዮሳፋጥ በሃል ንጉስ ኣብ ዝነበረሉ ጊዜ ሰራዊት በኃይል ኸዋግኡ ኢሎም ምስተላዓሉ ካብ ብዝሕ ናይቲ ሰራዊት ዝተላዓለ ኣዝዩ ልቡ ኣብ ፍርሃት እዩ ነይሩ I den tiden fanns det en kung som hette Josafat och när alla de här olika stammar ville strida och kriga mot honom så hamnade han i en stor rädsla. ሽዑ ግን ናይ እግዚአብሔር መንፈስ ኣብ ሓደ ሰብ ወሪዱ እቲ ሰብ ትንቢት ክንበየሎም ጀሚሩ Och i det stunden så kom Herrens ande över en människa som fanns där i området och han började profetera. እቲ ትንቢት ከምዚ ኢሉ ተነቢሎም ኣብ ካልኣይ ዜና 15 I det profetia som han profeterade finns i vers 15 i samma kapitel. ንሱ ድማ በሎም ኣቱም ሰብ ኩላ ይሁዳን ኣብ ኢየሩሳሌም እትነብሩ ንስኻ ንጉስ ዮሳፋጥን ስምዑ እግዚአብሔር ከምዚ ይብለኩም ኣሎ እቲ ውግእ ናይ ኣምላኽ እምበርናታትኩም ኣይኮነን እሞ ኣብ ቅድሚ እዚ ዓብ ጭፍራ እዚ ኣይትፍርሑን ኣይትሸበሩን Och han sa det, lyssna alla ni i Juda och ni Jerusalems invånare och kung Josafat, så säger Herren till er, var inte rädda eller modlösa inför denna stora skara, för striden är inte er utan Guds. ሪኹም ንዮሳፋጥ ዓብ መልእኽቲ መጺኡ ዮሳፋጥ ኣይትፍራሕ ህዝብኻ ኣይፍራሕ ምኽንያቱ እዚ ውግእ ናትካ ኣይኮነን ናይ እግዚአብሔር ተዓወት ግን ናትካ እዩ Så en stor budskap kom till Josafat i den stunden som sa till honom, var inte rädd för striden är Herrens och gläd dig, var inte modlös. ዮሳፋጥ ግን ሽዑ ተማኺሩ ከመይ ገይሩ እቲ ውግእ ናይ እግዚአብሔር ከም ድገበሮ ርእይዎ Men här ska vi få se hur Josafat tipsade och gav råd till sina nära och hur de gjorde den här segern till deras. ከመይ ገይሩ ኣብቲ ጉዳይ ኣብቲ ውግእ ንኣምላኽ ከም ደሳተፎ ርእይዎ Här ska vi kolla hur han gjorde så att Herren vann den här segern. ቀቅድምትናቱ ሰራዊት ድዝምሩን ደምልኹን ደመስኩን ሰይዱ Innan hans soldater var så skickade han alla som lovsjöng och prisade Herren. ንምንታይ ኣመስገንቲ ኣቐዲሙ ሰዲዱ እንድሕር ኢልኩም ሓደ መልእኽቲ ይዳሕልፍ ዘሎ ትውግእ ናትና ኣይኮነን ብዓቕመና ኣይኮነን ብዓቕመ ኣምላኽ ኢና ክንዋጋ ይድብሎም Och varför han sände alla de här som lovsjöng och prisade innan sina soldater, det är för att bevisa det här strid är inte våran, det är Herrens strid. ኣብ ማንም ዓይነት ጉዳያት ናይ ህይወትኩም እንተ ደኣ ብእምነት ምስጋና ተቐድሙ ኾንኩም እዚ ምልክት ንኣምላኽ ምእማንኩም እዩ Så i vilken omständighet ni befinner er, om ni istället börjar komma i tro och lovsjunga Herren så har ni segrat. ዘመስገንኩምሎም ነገራት ብምሉኦም ናብ ፍጻሜ ኢኹም ተምጽኡ Alla saker där ni har prisat och lovsjungit Herren i så har ni hämtat allt seger till era. ገለገለ ነገራት ጸሊኹም መልሲ ሲንኩምሎ Om det finns vissa saker ni har bett men ni har inte fått svar. ከም ዝተወድአ ኣሚንኩም ኣመስግኑሎ Lita att det är fullbordat, börja prisa istället. ዘገርም ዓወትን ውጽኢትን ክትርእዩ Då kommer ni få se resultat av det. ኣብ ዘመስገንኩምሉ ነገር ዓወት ኣሎ Där ni lovsjunger och prisar Herren, där finns seger. ሓደ ጊዜ ህዝቢ እስራኤል ንያሪኮ ምስ ከዱ Det var en period när israeliska folket gick till Jeriko. እግዚአብሔር ኣምላኽ ነቲ ብዓቕሞምን ብኽእለቶምን ከውድቆ ደይከኣሉ ያሪኮ ከመይ ገይሮም ከም ዘውድቆ ብምስጋና መንገዲ ይርዎ Och eftersom det fanns en stor hinder där som de inte kunde klara av sin egen styrka så visade Gud dem hur de skulle översegra det genom lovsång. ናይ መንፈስ ኣምላኽ መሪሕነት ተኸቲሎም ድማ ኣብ ኢያሱ ምዕራፍ 6:20 ከምዚ ገይሮም Och de följde Guds vägledning om gjorde så här i Jesua
kapitel 6, vers 20. شعو أتوم هزبي أوقعو كهاناتون ملخت نفوحو كونخا أتوم هزبي دهاي ملخت مسمعو عويلهم أوقعو شعو اتمندق نابتحتي أبيلو ودقا أتي هزبون نفس وكف ببقدميو ديبو نابتي كتما أتوى نتختما دما حزوها. Och det så säger vers 20. Då höjde folket ett härskrig och man blåste i basunerna. När folket hörde basunljudet höjde det ett kraftigt härskrig. Då störtade murarna samman och folket stormade in i staden. Var och en rakt fram och intog staden. يسي ياريكو بعقمون بخلتهم من كود قودي كألو كتما بمجدار بأملخو بزماري بمسكانا جن كوكو متجمرو كألولو متجمرو كتشدرو متجمرو بزي وجه بنايجزي أمير حيلي بملؤنا ياريكو منادق متحتاتي. Så ser ni här, Jeriko var en stor stad som de inte kunde klara av i sin egen styrka eller komma in i staden med sin egen kraft eller sina soldater. Men när de blev vägledda att kunna lovprisa och sjunga och ära Herren så segrade de och allt murar föll på grund av deras lovpris. سلازي دمسكنكم لهم نجارات بزي بزوح تعري كتعوتهم يوم. Så av allt det ni prisar och tackar Herren för så kommer ni få seger utan att ni behövt svettas eller göra stort arbete. ቀጻልነት ዘለዎ ናይ ዓወት ህይወት ንደል እንድሕር ኮይና ቀጻልነት ዘለዎ ናይ ምስጋና ህይወት ከዓ ይሃልወና. Så om vi vill ha ett liv som är alltid i seger så behöver vi ha ett liv som är alltid i lovsång också. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ብገለ ነገር አይትጨኑ ወደ ሌትኩም ዘበለ በጸሎትን ልማኑን ምስናይ ምስጋና አቅድመ አምላክ ይፈለድ. Och det är därför Guds ord säger, oroa er inte för någonting, bekymra er inte för någonting, utan allt som ni har behov av, kom inför Gud med tacksamhet och tacksägelse. تدريو هذا أربوه كلهم بس بمسجنا غيركم بعلهم معزوم وريد ولا. Så det han säger här är allt det ni har behov av när ni kommer inför mig, avsluta det med lovsång så att ni får det. ስለዚህ ምስጋና ናምላይ ጉዳይኩም መጨረሻ ይደብጻኩም. Så lovprisning tar er till viljas fullbordan. እሱም ብሉጻትን ኩራትን ነው. Ni är värdefulla och segrare.